Har du verkligen fördömt dig själv och anklagat dig själv inför Gud? Är du tillräckligt orolig över att hur du ska komma ur denna fruktansvärda situation du har? Och för det tredje, är du bedrövad i din ande över den här upptäckten, smärtsamma upptäckten att du har synd i ditt liv? Förtrycker dina synder dig? Är det en börda för dig att bära? Är det verkligen att du upplever att du har stor synd och sorg över synden som för dig bort från Guds kärlek och från ditt verkliga liv? Hatar du och känner avsky för synden i dess skamfullhet och dess deformation? Och därför att du har detta i ditt liv så har du syndat inför den helige, gode och rättfärdige guden. Om du överhuvudtaget ska försöka leva i enlighet med Guds vilja. Och så säger han så här, citat: jag vet att du kommer inte vara villig att tro. Jag vet att du kommer inte vara villig att tro att du inte är välkommen till nattvarden. Du är inte välkommen dit. Därför att du tror att du min son är tillräckligt god för Gud. Men inför Guds ord, du kan ju tänka när han tar ifrån tårna, att inför Guds ord, inför Guds skakande närvaro, så säger Guds ord att du inte är välkommen där. Du har ingen rättighet att äta av Guds nådegåvor. Du är fördömd, säger han. Och om du ändå bara kunde få dina ögon öppnade för detta, att ingen kan få Guds behag över sitt liv förutom om han är ödmjuk, förkrossad och bedrövad i sin ande. Det är starka puckar, och jag förstår att de blev skakade i församlingarna när de hörde denna unge, brinnande, eldige, sannfulle predikant predika Guds ord. Och dessa holländare i församlingarna, de var omskakade, men en sak var helt klart för dem, och det var att denna unge predikanten, han betraktade dem som oomvända, fariseiska och självrättfärdiga. Och en annan som heter William DeMarest, han har skrivit, se om jag kan översätta det här, att folket vid den här tiden i församlingarna, de levde precis själva som de ville. Och de brydde sig överhuvudtaget inte om några regler i församlingen. De brydde sig inte ett dugg om det, utan de istället höll på med hästkapplöpningar, spel, splittringar, ondska av olika slag, var väldigt vanligt. Trots att de bara, och så gick de bara till kyrkan när det passade dem. Och religion, det bestod mer bara av det dagliga livet som man levde. Det hade ingen betydelse. Så det är inte underligt att han tog ifrån tårna denne frilinghasen. Så de blev ju vansinniga på honom när de hörde detta.
och när han påstod att de inte var omvända. Och han stängde ute en del av dem från att komma till kyrkan och till nattvarden. Och det är ju enda sättet att få väckelse. Det är ju att tala om att här är vägen. Vandra på den. Annars är du inte frälst. Och det borde predikas mer idag. Hela tiden. Här är vägen. Vandra på den. Vägen är smal och porten är trång. Och det är få som går fram på den. Och det var därför han hade hållit denna predikan som han också blev attackerad redan från början till de ledande i New York. Och som en mot, som ett svar på detta så låter Frelinghausen trycka tre predikningar i juni 1721. Och jag kan översätta någonting av det här bara för av intresse själv här. Och han säger, för om du inte är en främling i det nya Nederlandet Jerusalem, så är du kanske medveten om att man har ryktesvis anklagat mig som en splittrare och en lärare av falska doktriner. Och han säger att är det verkligen så, då vill jag att de lägger fram bevis för det här. Antingen att de skriver det eller också kommer och vittnar inför myndigheterna om detta. Men det har inte blivit gjort. Och låt ingen inbilla er, säger han, att jag har som plan att lägga ner min verksamhet. Dessa påhittade historier, dessa lögner som cirkulerar angående mig och är bara struntprat. Och jag har bara predikat det som den holländska reformata kyrkan predikar, och jag kommer i de följande undervisningspassen göra likadant. Jag har inte skrivit någonting som går emot våran tro, utan det är genuina doktriner från den reformerade kyrkan. Och jag har på troget sätt följt dessa mina föregångare och gudfruktiga män, vars skrifter jag också har läst. Så det pågick en debatt, och det är tydligt, det följer alla som vill förnya kyrkan, att gå tillbaka till Guds ord. Jag menar, de här var ju 10 gånger radikalare än någon idag. De förbjöd folk från att delta i nattvarden, de deltar överhuvudtaget om de inte hade insett att Gud med sitt skakande ord dömde dem. Den heliga ande var helig. Och 1723 så höll de på då att tjabba med, men den här Freeman som de mötte, de här människorna, såg dem som troublemakers och gick direkta med dem och körde bort dem. Och men de ger inte upp, de fortsätter att skicka brev till olika platser. De ska sätta dit den här Frelinghausen som kommer och berättar sanningen för oss. Det är förskräckligt. Och de säger att i breven att vår pastor har visat sig själv att vara en aktiv antagonist. Nej, det här är ett försvarsbrev, ser jag. Att vår pastor har visat sig vara en aktiv och ärlig antagonist emot de onda liv som många lever. Han har förbjudit dem
ut. Alltså han har använt Guds ords nycklar. Som Petri nycklar. Och förbjudit dem och varnat dem i Guds namn. Att Guds vrede och en evig fördömelse vilar över dem. Och att om de inte omvänder sig så kommer de dra på sig evig bestraffning för alltid. Är det någon som vågar predika det idag? Och han säger att i den här församlingarna så finns det hat, avundsjuka, vrede, hämnd, förfalskningar, att man är likgiltighet rör sig allmänt i församlingarna. Och så blir dessa församlingsmedlemmar som nu är så arga på Frelinghausen, de blir ombedda att komma och stå inför den stora gruppen av ledare för att nu framföra sina anklagelser, men de kommer inte. Och då så exkommunicerar Frelinghausen ledarna i de här grupperna i september 1723. Och denne Frelinghausen, han har förklarat för församlingen många gånger utifrån Guds ord, där Kristus talar om himmelrikets nycklar. Han har också visat på när Petrus går till rätta med trollkaren i Apostlagärningarna 8:21-23. Jag kan läsa, jag läser inte Guds ord så mycket här nu, för vi är ju i mycket annat. Men nu har jag ju tillfälle, 8:21. Där är när Petrus är och predikar i Samaria. Och Petrus säger till den här trollkaren som vill köpa möjligheten att kunna ge folk den heliga ande. Och Petrus säger till dem: till fördärvet med dig och dina pengar. Eftersom du menar att Guds gåva kan köpas för pengar. Du har inte någon del i det här. För du är inte uppriktig. Vänd dig därför bort från din ondska och be till Herren. Kanske han ska förlåta dig vad du tänker. Jag ser att du är förgiftad av bitter galla och bunden med orättfärdighetens band. Det var ord och inga visor. Det var kraftfulla sanningar. Eller hur? Första går inte brevet 16 står det här i mina papper. 16 och 22. Så vi ser vad det står där. Jo då. Då predikar han och säger: om någon inte har Herren kär, ska han vara under förbannelse. Läser du ditt nya testament? Nya testamentet är ingen historia om Bamse och Lille Skutt. Det är sanningen om våra liv. Om någon inte har Herren kär ska han vara under förbannelse. Maranatha. Wow. Så de tog Guds ord på allvar. Och det gjorde denne Frelinghausen. Och han predikade och var i all sin dag. Vad kan hända ute med i sån här förkunnelse? Vad kan bli resultatet? Och han säger också det är fyra steg för att utesluta någon ur församlingen. För det första är det att man varnar dem, antingen ifrån talarstolen eller privat. För det andra är det att de vill bli förbjudna att komma till nattvarden. Och för det tredje är att jag predikar för dem om att jag har rätt med himmelrikets nycklar och stänga ut dem ifrån Guds rike. Och för det fjärde så är att jag till slut dömer dem
att ingen får ta emot dessa människor, får inte kalla dem för broder eller syster, utan betrakta dem som en hedning och publikan. Och detta är precis som vad som står i första kor och 5:13. Att avvisa någon av er som är en ond människa. Wow!